storebror. Han är 9 år och heter Tommy. Och det här, det är min lilla syster Annika. Hon är bara 8. Ja, men Tommy och Annika. Nu får ni ju springa till skolan igen, annars så kommer ni för sent. Det här är våran mamma. Och våran pappa. Och så var det förbjudet att åka på ledstången idag också. Kom ihåg det. Ja då, det ska vi komma ihåg. Men jag vill aldrig åka på ledstången heller. Inte? Kan man lita på det, va? Nej. Oh. Ja, iväg med nu. Hej då. Ja. Hej, hej. Hejdå. Glöm inte väskan. Så. Hej då, mamma. Hej, hej. Hej då, lagoman. Ja. Det här, det är vårat hus. Och bara en liten, liten bit från vårat hus ligger Villa Villekulla. Men där bor ingen alls. Det är alldeles tomt i huset. Och det är dumt tycker vi. För det huset är så skojigt. Om du ändå ville flytta in någon här. Ja, någon som hade barn. Som var så där 8-9 år. Mm. Där vi bor finns det inte en enda lekkamrat någonstans i närheten. Det är väl konstigt. Men nästan alltid måste Tom och jag springa genom stan för att inte komma för sent till skolan. Förbi skomakare Jönsson på Långgatan. Och sen förbi kringelbageriet på Tvärgränd. Och sen förbi gottisaffären. Fast där måste man ju nästan stanna. Bara en liten stund och titta. Det är väl retfullt att ha en karamellaffär på vägen till skolan. När man inga pengar har. Sen springer vi över Stora torget. För våran skola ligger så att vi måste genom hela stan för att komma dit. Tur att det är en rätt liten stad vi bor i. Det finns 2 poliser i våran stad. Kling heter den ena, det är den långa polisen. Och Klang heter den andra. Fröken i skolan säger att de vakar över allting i våran stad. Och det är tur. För det finns bovar här också. Dunder Karlsson och Blom heter de. Det är snälla poliser i den här stan. Ja, om det skulle bli långsamt att sitta inne så är det bara att krypa ut. Ja. När vi kommer till lekparken, då är vi nästan framme. Varenda morgon är tant Priselius där och leker med de små barnen. Hon är fjompig och larvig tycker jag. Vi kommer ifrån Riara, Riara, Riara. Vi kommer ifrån Riara, askedaskeda. Söta små barn, försök att sjunga med. Vi kommer ifrån Riara, Riara, Riara. Vi kommer ifrån Riara, askedaskeda. Vi kommer hit till skolan den här morgonen också. Precis som vi brukar göra alla morgnar. Alltid. Den här dagen, medan vi var i skolan, hände någonting fantastiskt. Någonting alldeles otroligt fantastiskt.
har väl aldrig hört på maken. Nej, det låter ju egendomligt. Det måste jag ju hålla med om. Bo alldeles ensam i Villa Villekulla? Sånt går bara inte för sig. Nej, det är alldeles riktigt. Det går verkligen inte för sig. Jag ska nog klara av det. Ensam i Villa Villekulla får hon inte bo. Villa Villekulla har flyttat in någon där. Utan att jag märkte. Tommy, går det härifrån? Nej. Om det kommer någon och bor i huset alldeles bredvid oss så vill jag veta vem det är. Man kan väl titta lite utan någon märker det. Är det Tommy? Det är något hemskt där inne. Något hemskt. Det är bara en gullig liten apa. Man kan väl inte bo alldeles ensam? Nej, det var ju det tant Griselius sa. Det går verkligen inte för sig, sa hon. Titta, en häst. Som står på verandan. Vågar vi gå in, tror du, Tommy? Det måste vi göra. Det känns otäckt att smyga in i andras hus. Jag tycker inte om det här. Det är bara en apa som har flyttat in, ja. Här har apan hängt sina kläder på tork. Vad heter du? Jag heter Pippi Långstrump. Vad heter ni? Jag heter Tommy. Och jag är Annika. Varför lägger du med fötterna på huvudkudden för? Jag ska säga dig att i Egypten där ligger alla människor med fötterna på huvudkudden. Och de sover så in i vassen bra. Så det är lugn att få liv i dem på morgnarna. Hur vet du det? Du har väl inte varit i Egypten? Har inte jag? Jag har varit överallt i hela världen. Du? Nej, ni ljuger allt. Ja, nu ljuger jag igen. Det är för sorgligt. Men det är fult att ljuga. Ja, det är mycket fult att ljuga. Men jag ska säga dig att Egypten, det ljuger de från morgon till kväll. De bara klockan 7 på morgonen så ljuger de och ljuger och ljuger och ljuger hela dagarna. Till solen går ner. Vad sa ni nu då? Vad konstigt. Nej men titta vilken gullig apa. Vad heter han? Han heter Herr Nilsson. P.
Pippis häst hette ingenting. Hon brukar bara kalla honom för lilla gubben. Den här leken hade Tom och jag aldrig lekt förut. Inte stöta golvet hette det. Jag tror inte mamma skulle gilla om vi lekte den hemma. Om man bara snuddar vid golvet så är man död. Kom ihåg det! Bodde alldeles ensam i Villa Villekulla. Ja, det förstås. Hästen och apan bodde ju där också. Men Pippi, har du ingen mamma och pappa? Inte det minsta. Inte här åtminstone. Men vem säger åt dig när du ska gå och lägga dem kvällarna då? Det gör jag själv. Först säger jag till helt vänligt. Pippi, gå och lägg dig. Men att du lyder då, då säger jag till på skarpen. Pippi! Gå och lägg dig. Om jag inte lyder då, ja då vankas det smörj. Kom in eller stå kvar, mig kvickare. Nej, nej men kära ni, kära, kära barn. God dag, tant Priselius. God dag. Tommy, Annika, vad menar ni med det här? Vi leker. Och du är den lilla nyinflyttade, ja. Det vet jag ju redan. Nej, tvärtom. Jag har en liten sorts moster som har flyttat in 3 trappor upp i gårdshuset. Gårdshus? Här finns det väl ändå inget gårdshus? Jaså, så var det därför det var så svårt att få plats med möblerna. Jag var tvungen att slänga hus om det. Säg mig... Vad heter du, min lilla vän? Jag heter Pippi Lotta, Victor Alia, Rullgardina, Chris Mynta, Efremsdotter, Långstrump. Och min pappa, han är negerkung och heter Efrem Långstrump. Fordom var en havsskräck, numera negerkung. Men jag... Jag kallas bara för Pippi. Och jag heter tant Priselius. Och jag har kommit hit för att hjälpa dig, förstår du? Kära, kära lilla Pippi. Vad snäll du är. Ja, ja, eftersom du inga föräldrar har. Jag har visst föräldrar. Har du? Var har du dem då? Min mamma är uppe i himlen. Och min pappa är i Söderhavet. Kära lilla Pippi, jag ska säga dig att du verkar att vara en liten lögnaktig flicka, du. Jag ljuger, det gör jag väldigt mycket. Du har inga föräldrar, så är det med det. Och därför ska du få komma med mig. Jag har en plats för dig, ser du. På ett barnhem. Jag har redan plats på ett barnhem. Var då? Här vet jag. Här. Jag är ett barn och det här är mitt hem. Alltså ett barnhem. Ja, men... Oh! Pippi, se genast till att appan kommer bort. Ta bort den, Pippi! Herr Nilsson! Uff, det lilla otäcka djuret! Men Pippi, begriper du då inte att du inte kan bo här alldeles ensam? Du kan ju inte klara dig. Du har ju ingenting att leva av. Har inte jag? Vad är det här då? Bo här ensam får du en...
ändå inte göra. Nej du, aldrig någonsin. Adjö, Pruskeluskan. Det var trevligt att du kom, men ändå trevligare när du gick. Det måste vara det här. Du måste hjälpa mig. Jag har hört att äggula ska vara bra för året. Men Pippi, var bodde du innan du kom hit? Jag bodde inte. Bodde du inte? Nej, jag seglade omkring på havet med min pappa. Var är din pappa nu då? Det vet jag inte. Det blir storm och då blåste han i sjön. Ta emot! Blåste han i sjön? Drunknade han? Nej, inte drunknade han heller. Han var så tjock. Jag tror han flöt i land på ny i Söderhavet och blev kung där. Det var Pippis pappa som hade gett henne alla guldpengarna. Hela huset var fullt av fina saker som hon hade fått av honom. Nej. Du, Tommy, blunda ska du få se. Här, hit med din hand. Mm. Du får inte titta. Nej då. Nu, titta då. Oj, den får du av mig. Tack snälla, Pippi. Nu är det din tur, Annika. Blunda då. Får jag din hand? Mm. Är det den? Får jag titta? Ja då. Nämen. Åh, vad du är snäll, Pippi. Kinga långka stonkan, knacka makadam. Prusseluskan kinga sjunga tjej. Hej! Om Prusseluskan prompt vill ha ett litet barn, så får hon ta något annat barn än mig. Hej, fejs! Poliser är det bästa jag vet. Nästa barbekräm. Är det du som är Pippi Långstrump? Ja, vad trodde du annars jag var? Kisarinnan Abyssinie, va? Hörde du. Det är fröken Bruselius i föreningen Barnens Väl som har skickat oss. Ja, vi ska hämta dig till föreningens barnhem. Ja. Om Bruseluskan prompt vill ha lite barn så får hon ta något annat barn med. Hej, hej! Hör du, vänta ett slag. Hör du, Pippi Långstrump? Nu ska du inte vara dum inte. Det är trevligt på det där barnhemmet, ska jag tala om för dig. Får man ha hästar med sig på det där barnhemmet? Hästar? Jo, det kan du inbilla dig, va? Aper då? Dumheter. Inte får du ha mera aper, det begriper du väl? Hälsade Prusseluskan att hon får skaffa barn till sitt barnhem hur hon vill. Jag tänker i alla fall inte flytta dit. Hör du, Klang? Här får vi tydligen ta i med hårdhandskarna. Jag tar den vägen, du tar den vägen. Japp! Då får hon ta något annat barn än mig. Hej, fej!
Efter henne! Ta fast henne! Åh, en sån unge! Hej, hej! Var ska ni ta vägen? Hör du, Pippi. Du är väl bra dum i alla fall. Det är trevligt på det där barnhemmet. Ja, och så får du gå i skolan med de andra barnen. Ja. Varför då? För att lära dig läsa och räkna. Multiplikationstabellen och sånt där, du vet. Tack, jag klarar mig bra utan multiplikationstabellen och sånt där, du vet. Nej, Klang, det här går inte. Vi får gå upp och hämta henne. Japp. Vänta, det är inte farligt. Inte farligt, säger du? Kom hit, unge, annars ska du få stryk. Nej, vänta, Kling! Hjälp mig! Hjälp mig! Va? Ja, titta, där är hon, ja. Vet hut, unge. Ställ tillbaka stegen. Ja, ställ tillbaka stegen med samma, säger jag. Varför är ni så arga? Vi leker ju bara. Leker? Vi gör så lagom heller. Och det ska vi nog visa dig när vi kommer ner. Kom ner och visa mig då. Ställ tillbaka stegen, har jag sagt. Ja, om du ber vackert. Säg snälla rara Pippi. Gör det. Snälla rara Pippi. Ställ tillbaka stegen. Och den andra lilla guldpojken också. Snälla rara Pippi. Nu då. Nu har jag inte tid att lika kul längre. Ja. Vad gör du? Släpp! Vad är detta för någonting? Släpp! Småflickor kan inte lyfta polisen! Hjälp! Släpp! Hej, hej! Tommy, Annika, kom! Nej, nej! Kör du! Jag vevar, jag vevar! Men skynda dig då, hon kommer ju! Hon är ju livsfarlig! Veva! Veva! Ja! Kör! Jag kör ju! Kör! Ja, men jag kör själv nu så får du känna mig mot det! Kör då! Ja, men jag gör ju det! Hejta. Nej, dummer! Vi står ju still! Gas! Gas! Gasa mer! Tändningen! Idiot! Bilen går ju! Kolla reglös! Ja! Bilen går ju! Nej, den står still! Hör du inte att motorn går, idiot? Kör! Jag vill hem! Ja, jag vill! Jag vill. Stanna! Stanna! Åh, du, din tjockskalliga, obegåvade träskall!
i världen. Tänk att jag är det. Innan jag vaknade så visste jag att det skulle vara något roligt den här dagen. Men först kom jag inte ihåg vad det var. Jo, Pippi! Tommy, vakna! Vad är det? Vi ska ju till Pippi. Ja, vi ska Pippi! Vi måste skynda oss ännu mer om månaderna nu sen Pippi hade flyttat in. Vad fasligt var ni tidigare av idag? Vi ska till Pippi. Så, jaha, men det får gå kvickt för ni får inte komma för sent till skolan. Nej. Hur den är hon Pippi egentligen? Man? Jag vill inte berätta. Ja, undrar jag om hon är så lämpligt sällskap. Det är hon visst det. Det är så lämpligt så. Tack, Mata. Tack. Och glöm inte regnrockarna. Nej, då. Och så stanna inte för länge hos Pippi nu så ni kommer för sent till skolan. Nej, ja. Ja, ni kan väl ta hem henne någon dag förresten. Ja, då. Ja, jag har ju kafferep idag 3:00. Säg till henne att de kommer hit då. Ja, det ska vi göra. Jag ska fråga. Det är bra. Hej då. Hej. I hela mitt liv. Tänk om jag inte kan uppföra mig. Jo då, det kan du visst det. Säg inte det du. Jag ligger i som en räv hela tiden. Fast folk tycker jag inte uppför mig bra i alla fall. På sjön var jag inte så noga med sånt där. Äsch, det kommer gå så bra så. Ja, jag lovar att försöka. Det värsta jag kan. Men varför vattna när det regnar så? Har jag bestämt mig för att vattna, då gör jag det. Sen får det regna hur mycket det vill. 3:00 då! Vi kommer att hämta dig. Förresten kommer vi med Sam efter skolan. Tänk om Pippi ändå ville börja i skolan. Vad kul det skulle vara. Men hon behöver ju inte någon plotifikation, säger hon. Nej, men titta! Jämt är de sådär elaka mot Ville. Särskilt Bänka. Han jagar honom alltid. Om Pippi hade varit här. Inte så tokigt.
Den lilla gubben ska du få. Jag tror han skulle kunna äta mycket socker som helst. Gå på kalas med smutsiga fötter heller. Men varför har du så stora skor då? Därför att jag ska kunna vicka på tårna, vet jag. Skulle egentligen behöva skuras. Just vad jag hade tänkt göra. Här ska skuras. Golvet och skura och stöna. Det är nog ingen som har kommit på att man kan göra så där. Men gå i skolan. Multiplikation och så, då har de kommit på. Vet du vad en sakletare är? Nej, det visste inte jag heller innan Pippi talade om det. En sakletare, det är en sån som letar efter saker. Överallt finns det fullt med saker. Det är bara att ta reda på dem, säger Pippi. Man kan hitta allt möjligt. Guldklimpar. Och försvunna grytlappar. Pärlhalsband. Och döda råttor. Gamla träben. Och små, små muttrar. Precis vad som helst kan man hitta. Om jag skulle hitta någonting skulle jag ju helst vilja hitta en guldklimp och inte en liten mutter. En död råtta skulle jag inte vilja hitta. Titta vad fint! Vad kan man ha den till? Man kan lägga kakor i den. Då blir det en sån där trevlig burk med kakor. Men annars kan man låta bli att lägga kakor i den. Då blir det en burk utan kakor. Och det kan vara bra det också. Det här är nog en burk utan kakor, tror jag. Men det kunde bli en fin bilmotor av den. Man tar allting som man hittar. Ja, allting som ligger på marken. Den där till exempel. Han ligger på marken och vi har hittat.
I Tarn vet jag. Du är farbror Gustavsson. Inte kan vi ta farbror Gustavsson heller. Jo då. Vi kan ha en till vår lilla söta kanin, vet jag. Oj, han äter! Nej, Pippi. Vi struntar väl i det då. Men det retar mig. Det kanske kommer en annan sak letar och knycken. Jag tror inte folk slänger guldklimpar i dikerna. Nej. Det enda man kan hitta är nog döda råttor och sånt. Mm. Nej men titta! En sån liten söt trådrulle. Vad kan man ha den till? Man kan ha den och blåsa såpbubblor med. Eller annars kan man ha den i snurr runt halsen. Jag tror inte jag kan hitta någonting. Inte jag heller. Ja, men känna efter i trästubben där borta då. Man hittar nästan alltid saker i gamla stubbar. Det var väl konstigt. Åh. Tom, jag vill gå hem och visa halsbandet för mamma. Ja, det tycker jag. Gör det, för att om ni inte vill gå så kan ni inte komma tillbaks. Och det skulle vara tråkigt, tycker jag. Fröken är jag som ska komma till. Klockan 3 är det. Glöm inte det. Öra! Tommy, du tror väl inte att Pippi har lagt ner de där sakerna i förväg? Jag vet inte. Man vet ingenting när det gäller Pippi. Oj. Hur ska det här gå? Jag måste öva mig. Herr Nilsson! Nu är du en fin dam, förstår du. Men sitt stilla då. Har du sett någon fin dam klättra omkring så där på väggarna, va? God dag, kära grevinnan. Hur står det till? Nej, men är det inte friarinnan som kommer? Och välkommen, kära friarinnan. Vad trevligt att ni kunde komma. Ja, varsågod och ta för er. Bara vräck i er, vet jag. Nedra grevinna, ska du slita av med håret, va? Du kan visst inget annat än att klättra omkring på väggarna, va? Oj då. Ja, det var verkligen roligt att se friarinnan har aptit då. Ja, jätteskojigt. Ja, kära grevinna, vad tycker grevinnan om vädret då? Ja, inte sant. Ja, vi får vara glada vi som har något väder alls. Det är inte alla som har det. Nej, lilla gubben. Du är oduglig av på kalas. Och du är oduglig du med, Herr Nilsson. Och tänk om jag också är oduglig på kalas. Välkomna. Tack så mycket. Vad trevligt att ni kunde komma. Det är så trevligt att ni kommer. Ja, vad fint väder ni kommer. Ja, kära var man är sig. Nu hinner ni inte byta. Men byt på fötterna. Ja, skynda på. Välkomna. Fint väder. Ja, det är det verkligen. Ja, kära du. Jag gläder mig så att äntligen få en pratstund med er allihop. Ja, men, och här gillar du vad jag inte blir glad för barnen, Annika. Tommy tycker jag ser lite blek ut. Tommy och Annika, var har vi dem? Ja, där är de, ja. Jo, men visst gör han det. Nej, men Tommy, lilla. Han är bestämt inte blek. God dag. God dag.
där vänd upp på maten. Ja. Det verkar vara en helt fin beskrivning. Ja, just det. Ja, precis som jag tror. De har hemma. Ina! Jag är liksom lite blyg av mig, så jag tar med kommando. För annars vågar jag inte gå in. Jaha. Ja, det kanske inte är så dumt. Nej. Nej. Ja, då kan du sätta dig här bort hos Tom och Annika så länge. Pippi, kom. Pippi. Oj, så många sorter. Pippi. Kom hit, Pippi. Nej, men titta! Låt så mycket då. Ja, mina damer, varsågoda. Peppförsten! Men Pippi, så gör man väl inte? Du vet väl att lillturen kommer till sist? Ja, det är förstås. Men det är bäst att passa på medan det finns något kvar. Ja, men du ska se, det räcker nog till dig med. Det vet man aldrig. De här tanterna ser rätt så matfriska ut. Nej, jag vet någon var. Stackars barn. Har inga föräldrar, vet du. Tänk att de har det. Min mamma är en ängel och sitter upp i himlen och kikar ner på mig genom ett litet hål. Min pappa är kung i Söderhavet. Så det är så. Så är jag, Pippi lilla. Nu räcker det, så är jag. Ta, ja, ja, det är bra. Kommer du att sitta här med Tom och Annika som är lite snäll? Så är jag. Ja. Tycker ni jag klarar mig? Det var inte så dåligt för att vara första gången, va? Men Pippi, man får inte göra som du gjorde nu. Hörru, Annika. Har du några kakor? Nej. Har Tommy några kakor? Nej. Jag känner ni själva. På sådana här en kalas måste man hålla sig framme. Nej, men Pippi då! En fin dam petar inte näsan på det där sättet. Men du petar en fin dam näsan då? En sån söt klänning du har. Är den alldeles ny? Ja, den är ny för idag. Så bra, det klär dig. Vad synd. Nu fick jag inte veta. Vad är det nu då? Åh, nu jagar den där stackars vill igen. Pojkar som tör slåss med Ville fast de bara är 6 stycken. Va? Sa du någonting? Ja, jag sa ett par ord. Jag tyckte jag hörde det. Hur mycket spö vill du ha? Säg bara på ett ungefär. Får du bestämma. Hur mycket spö det ska bli. Killar, har ni sett såna skor hon har? Hörru, jag kan få låna en av dem. Jag skulle så gärna vilja ut och ro. Lilla rödluvan. Nu är allt bra redna ute.
tänker på hur mycket spör du ska få. Jag är så rädd så jag knappt kan stå på benen. Det där var bara en början. Ja, det var en början det. Men nu kommer fortsättningen. Nej! Hallå där! Någon mer som vill dit upp, va? Nej. Dumma mot dig någon mer gång så säg till mig. Hörru du, om det var något mer du ville säga om mitt hår eller mina skor så säg det kvickt, för nu måste jag gå. Där fick den där bänkasan teg. Jättebra Pippi. Men du Pippi, försök att ta det lite lugnt på kalaset. Ja då, var inte ängslig. Jag ska ta det så lugnt så. Jag försökte ju ta det lugnt. Men nog är det trevligare när gästerna rör på sig när de äter kakor. Nej men o Pippi lilla. Oj då! Alldeles nedstängd. Vänta, ska jag torka? Det var väl otur. Det gick inte alls så bra som jag trodde. Jag är nog rätt så oduglig på kalas. Åh, vad tar du det till min näsa? Jag menar ju inte att knipa prusiluskan i näsan med sockerdången. Åh, min näsa! Hennes näsa bara kom i vägen, förstår du, mamma. Det är inte lätt att vara fin, Dan. Det hjälper inte om man ligger i som en räv uppför sig. Det går inte ändå. Sen förstår du, mamma, skulle jag vara snäll mot prusiluskan och ge henne tårta? För att trösta henne lite. Ur vägen! Ur vägen! Här kommer jag med tårta till prusiluskan! Men se det för! Men herregud! Kaffe över hela klänningen. Nästan vad man gör så är det fel. Hör Annika, släng hit en sockerbit så är du bussig. Nej, Pippi. Det passar sig verkligen inte att hänga i lampkronan och dricka kaffe. Nej, då hoppar jag väl ner då. Aj, min tå! Vad jag än gjorde så var det fel, förstår du, mamma. Visste du att en fin dam nästan inte får ta i någonting med fingrarna? Fånigt, va? Men ungen doppar hela ansiktet i tårtan. Åh! Ta det lugnt. Bara torka av det. Jag är inte att ta bort. Jag var ju tvungen att städa upp efter mig, förstår du, mamma. Den här mattan, den hivar vi ut, tänkte jag. Ah! Oj. Nej, Pippi. Men de var väldigt snälla mot mig ändå, förstår jag. Var inte ledsen, Pippi. Det går nog bättre en annan gång. Jag undrar om jag kanske skulle gå upp en timme tidigare om morgnarna och öva mig. Ja, det vore nog inte så dumt det. För din mamma, hon vill nog att du ska lära dig hur man uppför sig och försöka bli en fin dam. Så småningom, åtminstone. En fin dam? Nej, fy Fabian! Jag tänker bli sjörövare när jag blir stor. 15 gastar på döma kistar. Jo, ho, ho, ho.
en flaska med rom. 15 mackor ut i min kista måste jag ha för min mage är tom. 15 pirater och 15 gassar, johoho, från det villande hav. 15 pirater och 15 gassar, johoho, upp på dömans grav. Hon är tillbaka. God morgon. God middag. Klockan är 2. Jaså, jag var uppe i natt och dansade frottis. Ni skulle inte ha väckt mig. Jag drömde att min pappa var här och skulle se om jag hade likdomar. Längtar du efter din pappa? Ja, ibland. Men vi tänker inte på det. Den här dagen tyckte Pippi att vi skulle ge oss in till stan och gå i affärer. Bara hon kunde hitta sina guldpengar. Var är min kaffe? Var är mina guldpengar? Inte där. Inte där. Var är mina guldpengar? Inte där. Var är mina guldpengar? Inte där. Inte där och inte där. Det är ingen ordning på allting. Man hittar inte varenda dugg. Skönt, där har vi den. Det är inte klokt va, Pippi Rik. Och det är ganska bra när man ska gå i affären. En sjö! Stöt! Jag är en ångbåt! Pippi, varför blundar du? Jag dimma på havet, jag! Spår efter Pippi. Det var bara för att hennes pappa hade köpt skorna av en indianhövding. Blod! Ja, sannerligen. Blod. En mördare, kanske? Ja, en mördare, ja. Med stora, hemska fötter. Ja. Blodiga. En enbent mördare? Oj, vad fräck ni! Pippi, kom får du se! Pippi! Vad är det? Vet du vad det står här då? Nej. Liden är och fräknar står det. Jaså, minsann. När de frågar hövligt måste de få ett hövligt svar. Kom, vi kilar in.
Ja. Nej! Vad menar du? Jag menar nej! Jag lider inte utav fräknar. Men kära barn, du har ju hela ansiktet fullt med fräknar. Ja, men jag lider inte utav dem. Jag gillar dem. Har du några bra parfymer förresten? Jaha då. Men de kostar förstås. Här. Oj då. Usch, det luktar pyton. Här är ju spåren här slut. Ja. Nej, men. Kan du förklara det här? Nej, kan du? Nej. Hör du, vi talar inte om det här för någon. Nej. Här har vi ett förtjusande tyg som vi just har fått in ifrån Italien. Är det inte en vacker färg? Jo, det var det. Jag tror jag skulle klä damen alldeles underbart. Mot det där blonda håret. Så, ja, det är vackert. Och det är en fantastisk kvalitet. Känn på det bara. Det känns. Visst är den underbar? Ja. Nej, men vad vill du? Vad kostar det då? Jag kanske skulle köpa ett hästtäcke. Det här verkar lite sladdrigt. Jag tror jag ser mig omkring. Förlåt. Ja, 27,50 meter. Ja. Vad blir den roliga för? Känn vad den är len. Pippi! Var är du någonstans, Pippi? Pippi! Olé! Så där får man väl inte göra? Man får väl prova! Olé! Alldeles underbar brokad här. Titta. Ja, den var. Undrar om inte den skulle vara idealisk för damen. Ja, den var här i lystro. Ja, visst. Ska vi ta ut den och titta på den där ute? Ja, varsågod. Gärna. God dag, frun. Hur står det till? Är det ni som rör om den här affären? Jo, jag sa goddag, är det frun som var om den här affären, sa jag. Jag sa inte det. Ja, men säg det då. Adjö, och tack ska du ha. Och det var verkligen Nej, men oj, vad ska vi göra nu då? Vad har du gjort, unge? Har du haft sönder skyltdockan? Vad behöver den här? Vad kostar den? Kostar? Skyltdockor är inte till salu, det begriper du väl? Jag har inte knuff det. Varsågod. Tack och adjö. Adjö. Men vaj. Titta.
Vilken lycklig tjej! Tjolle hopp, tjolej! Pippi, kan vi inte gå in här? Jo, här ska vi gå in. Så där, ja, varsågod. Varsågod. Tackar. Vad ska du ha då? En 10-års klubbram. Tackar. Varsågod. Vilken tur att det är lördag. Annars ska inte få testa godis. Vilken tur. Vad ska du ha, min lilla vän då? 18 kilo karameller, tack. 18 kilo? Du menar väl 18 karameller? Jag vill köpa 18 kilo karameller. Räcker det med den här? Oj, oj, du har en hel guldpeng. Ja, det räcker till det och mycket mer, va? Bra. Men 18 kilo, jag vet inte om jag har så mycket förstås. Men ett ögonblick ska jag titta efter på lagret. Det äter vi lite medan vi väntar. Jag har inte så mycket ni orkar. En hel guldpeng. Oj, oj, oj. Kilo kvar på lagret. Jaha, då ska vi ha de här med. Och de här. Och de här måste vi också ha. Och Pippi, och de där gula också. Det är så god smörja i dem. Och kolarullar. Och sen ska jag ha. Jag ska ha. Jo, 60 klubbor, 72 paket cola och 103 chokladcigaretter. 60 klubbor, 72 paket cola och 103 chokladcigaretter. Ja, jag ska se vad jag har. Snälla, snälla Pippi. Geléhallon och lakritsbåtar också. Mm. Geléhallon och lakritsbåtar också. Ja, ja. Och kokosbollar. Och bubbelgum. Och siga gubbar. Och polkagrisar. Och röda remmar. Och röda remmar. Åh, godis! Åh, hon kommer få ont i magen, stackaren. Finns det några barn som inte äter karameller? Fast det är godis då. Ja, ja, men för en gångs skull då. Och det är orättvist, vi vill också smaka. Finns det några fler barn som äter karameller för en gångs skull? Ja, ja! Remmar och kokosbollar, tuggummi och karameller, polkagrisar, oj! Vad gott! Smart! Så vi börjar bli rädda att vi skulle få ont i magen. Okej, nu kan vi köpa med kusin. Medicin heter det. Just det. Finns folk som blir sjuka och dör bara för att de inte köper medicin i rättan tid. Medicin heter det. Just det. Medicin heter det.
Jaha, vad skulle det vara här då? Egendomligt. Jo, jag skulle be att få fira lite medicin. Va? Fyra liter medicin. Fyra liter medicin. Vad sa du? Vad är det du säger? Fyra liter medicin. Fyra liter? Vad då för sorts medicin? Jag skulle helst vilja ha en medicin som är bra för sjukdom. För sjukdom? Mm. För sjukdom? Vad då för sjukdom? Ja, ta en som hjälper för kikhosta och skoskav och ont i magen och röda hund och man har pillat in en ärta i näsan och... Det vore jättebra om man kunde polera möbler med den. Du är visst lite prillig, du. Tror du det? Ja, i så fall vill jag ha medicin som hjälper när man har skit mellan tårna och växtvärk i bena och det kurrar i magen och piper i bröstet och susar i öronen. Och man är lite prillig också. Har du någon sån medicin? Bjuder du på några? Här. Mig också. Här. Grabben, var har ni fått allt det här godiset ifrån? Det har Pippi Långstrump köpt åt oss. Aha. Tänk vad folk kan vara dumma. Så många flaskor och allting får de igen. Men inte får man blanda ihop medicin så där, Pippi. Det kan vara farligt, förstår väl. Äsch. Har ni sett vad som finns där borta? En leksaksaffär. En riktigt liten trevlig leksaksaffär. Haha. Kom alla barn som vill ha leksaker! Kom alla barn som vill ha leksaker! Kom alla barn som vill ha leksaker! Kom hit, då. Hur kan de köpa så mycket leksaker? Hon är så rik. Hon har en hel kappsäck full med guldpengar. Har hon? Den flickan? Mm. Hörru, var bor hon någonstans? I Villa Villekulla. Kom och hälsa på om en gång, va? Thank you.
säger det. Ja, men hör du inte? Jo, jo, kom, kom! Stopp, stopp, stopp! Vad är det här för ett odjur? Kronobergsregementet, heraldar! Sluta ögonblickligen! Här får inte vara någon folksamling inte. Det ska vara tillstånd till det. Ge dig iväg, allihop! Ja, hopp! Vad gör du? Hopp! Ja, ja. Ett hår, ett väldigt egendomligt hår. Vet ni vad jag tror? Jag tror att det här håret går tvärs igenom hela jorden och kommer ut ner hos katamaranerna. Säkert har katamaranerna kikhosta och skoskav och röda hund. De har nog näsorna fulla med ärtor också och så ingen medicin. De kanske inte har något att polera möbler med heller. Men nu har de! Hej! Har ni sett min pappa gått förbi här? Ja. Hade han blå ögon? Ja. Var han så där lite mitt emellan? Inte för lång och inte för kort? Ja. Hade han svarta skor och svart hatt? Ja, just det. Nej, honom har vi inte sett. Äsch! Vänta lite. Var han flingskallig? Nej, det var han visst inte. Tur för honom. Hör du? Hade han jätteöron så räckte den ner till axlarna? Nej, har du sett någon gå förbi med såna stora öron? Jag har aldrig sett någon gå med öronen. Alla jag känner går med fötterna. Vad dum det. Jag menar, har du verkligen sett dem ha så stora öron? Det är ju fånigt. Man kan inte ha så stora öron. Jo, i Kina. Där träffade jag en kines en gång. Han hade jätteöron och när det regnade kröp han in under öronen. Och bland när det var dåligt väder bjöd han in sina vänner. Satt under öronen allihop och sjöng. Tjing tjong, tjing tjing, tjing tjong, bling, bling. Tjing tjong, bling bling, tjing tjong, bling bling. Vad du ser konstig ut. Du tror väl inte jag ljuger? Säg ifrån i så fall. Nej, det kan hända att du inte ljuger precis, men... Inte det, men det är just jämfört jag gör. Jag ljuger så tunga svartna på mig. Äsch. Du, nej, vi har inte sett din pappa. Vi har inte sett någon flintskallig på hela dagen. Men igår gick du förbi 17 stycken, arm i arm. Åh, vad jag är törstig. Jag också. Det är för att vi ätit så mycket karameller. Säger ni det, säger ni? Då är det ju tur att vi har trädet. Vad menar du med det? Det här. Det växer sockerdricka i det. Det gör ju inte. Vad är det här då? Nej, men... Vad konstigt. Det är väl fint med trän som det växer sockerdricka i.
Vi kom överens om att det skulle vara vårt eget hemliga träd. Hit skulle ingen annan få komma. Hej då! Men Pippi, vad tog hon vägen? Jag försmäktar i min fängelsehåla. Titta, det är ihåligt. Hej, kan inte komma ner? Nej, det törs jag inte. Men tänk om du inte kan komma upp. Nej, det är alltså omöjligt. Det går inte att komma upp härifrån. Jag får stanna här tills jag blir gammal. Och ni får kasta ner köttbullar till mig 3 gånger om dagen. Oj, vi måste nog kyla nu, Pippi. Det är mat. Hej då. Hej, hej. Glöm inte köttbullarna. Kan du verkligen inte komma upp, Pippi? Jo, kanske det går. Om jag verkligen försöker. Vad du är fin, lilla gubben. Hej då! Tack för idag, Pippi! Hej, hej, tack för idag. Hej, hej, tack för idag. Här kommer Pippi Långstrump, tjola hopp, tjola ej, tjola hopp, utan dag.